Ja. Ja, med detta så jag ska inte... Oj, när jag började prata då ringer jag helt bort. Vignetten, den... Det var synd att vi inte fick se mer, men den har Steve Turn ritat. Ja, där har vi i klockstapeln. Det här börjar med vacker rimfrost. Det där är från själv i backe. Björken där uppe har detta här. Och det går ju bra att visa rimfrost på svartvitt. Där ser ni en skorsten från skolan också. Där kommer Knut Lindersson. Lille Lindersons. Känner ni igen honom kanske? Ja. Han är numera folkhögskolelärare uppe i Norrland. Ja, sen har vi klockstapeln. Det där vet jag inte riktigt var det är taget, men det är någonstans i närheten av skolan. Det är vintern. Ja, där har vi vägen förbi skolan. Där är skolan och den här bostaden som hör till prästgården. Och där syns lite utav, ja, det är väl stugan här det, där Pettersson bodde. Och där kommer, ja, vem var det? Den kände jag inte igen. Och där är slöjdlokalen där. Det där är också ifrån själv backe, det ser jag. Nu kom klockstapeln igen. Jaha, så kanske vi får se på vår. Jaha, det är Pia och Göran Almqvist som spelar kula. Och det är ju vårtecken det. De är lite större nu än vad de är där på bilden. Ja, är det någon som kan säga vad det där? Det är magasin. Jo, då är kvarnstugan där uppe är det, ja. Och magasinet. Det där är någon sten. Där är Smistaviken. En traktor kommer över vägen till Hammarn. Ja, jag tror att det där är taget ifrån själv i Hammar. Där har vi posten. Det var ju Fridhem. Oj då. Sen ingen hjälp. Glad och pigg då som nu. Så där ja. Ja, det ska ni se på. Katter har hon alltid tyckt om. Så där kommer den där. Men den där var en särskilt dresserad. För han kan springa baklänges. Ja. Har ni någonsin sett? Ja, det är svart på vitt det där. Och där sitter katten i fönstret. Lillbacken. Jaha. Där har vi Anna Enlund. Som fanns i livet då. Och där är Ernst Enlund. Står och filar en såg. Borta är de båda två nu. Det var inne hos dem. En duvhök som var... Ja, det där ska föreställa en fasanhöna som går på... Det syns nog att det rör sig något. Och nu kommer vi till Granskog. Här är stugan vid Granskog där syskonen Limbom bodde. De ägnar sig åt småjordbruk. Och här ser vi Anna Limbom i hagen. Hon klappar den fina hästen. Man hade även kor på den lilla gården. Och här ser vi Signe Fridén som matar kalven. Sven Lindbom med mjölkflaskor och potatislådorna i bakgrunden. Grävskoparna arbetar
Egentligen så heter det ju bandtraktor, men den arbetar likväl uppe vid Munsö nya skoltomt. Man håller på och röjer där. Gör fint efter skolbygget. Det är mycket som skulle plockas undan bland sten och buskar. Och maskin arbetar ju på som ni ser. Och det blev ju så småningom en fin skolgård. Konfirmation. Här har vi en konfirmation vid Munsö kyrka. Det är tidigt 50-tal. Och det är många som går där. Solsidan. Här träffar vi familjen Stenberg som bor i det lilla fina röda huset, och här sitter familjen och dricker kaffe och pratar. Man har även besök av Rune i Skoga närmast till vänster, och även Hugo Joelsson var på besök. Fru Stenberg, hon verkar må gott av en kaffetår. Det är väl både stärkande och gott. Och här sitter Edvin Stenberg och Hugo Joelsson på bussbänken. Här är Edvin Stenberg i närbild. Kyrkskolan och lärarbostaden. Här har vi Allan Fridén som jordbrukare. Brukar den lilla skolplätten för eget. Mårten Wallin med dottern Maj-Britt delar ut tidningarna. Och här kommer familjen Lindersson ner för trappan vid lärarbostaden. Man tar en promenad. Lärarinnan Lilly Lindersson plockar i blomlandet. Kontrollerar att det ligger bra till. Och maken Folke tittar på. Här kommer sonen Knut med en bukett blommor som han egenhändigt plockat till sin mor Lilly. Och som ni ser så finns det mycket blommor i landet. Lilly verkar ju förtjust över den fina buketten. Folket tittar mer beundrande. Oj, de är nog jättefina, tycker Lilly Lindersson. Och här krattar Mona Gabrielsson ihärdigt i trädgården vid lärarbostan. Här bor Gullan och Bertil Gabrielsson i övervåningen på kyrkskolan med döttrarna Mona och Agneta. Och här är man med på närbild. Mona skrattar med den fina korgen. Och här är lillasyrran Agneta med mamma Gullan. Solen skiner och här har vi då picknick med Mona och Agneta ute i det gröna. Man väntar väl på saft och kakor kanske i gröngräset, och en närbild på syskonen. Det verkar ju varmt och soligt och skönt. Nu verkar det snart vankas baddags. Pappa Bertil har plockat fram badbaljan och här ser det verkligen sommaraktigt och skönt ut. Det är Mona och Agneta med en kompis som verkligen lögar sig i det fina vädret. Och det är väl väldigt härligt med baddags och bada ute i det fria. Och nu närmar vi oss prästgården. Och här har vi Aina och Gösta Andersson. Står och väntar på dottern Lillemor Andersson vid prästhuset. Och här kommer Gösta Andersson och kör hölas med häst och vagn. Och här är samma Gösta med plöjer med traktorn framför plogen på prästgårdsmarken bakom kyrkan vid Munsö. Här ser man de gamla arbetsredskapen verkligen få göra nytta i myllan. Och här är vy mot lilla Norrby, Granskog och Eknäs norrut från Munsö kyrka. Här har vi fru Lisa Andersson som leker med hunden. Och hunden får sig ett skråmål. Och här har vi Aina med sin mor Lisa i närbild. Man har lite att prata om. Och här kommer sonen Sören Andersson med häst. Och syster Gunn-Britt samt mormor Lisa är med på en hörna.
Broder Roine får sin ritur med hjälp av bror Sören. Och där ser ni det fina fölet som Sören håller i. Här är Lisa Andersson med vattenhinkar på väg ner för trappan. Där ser man klockstapeln vid huset nära skolan. Och mera vattenhämtning. Det går åt mycket vatten. Mycket tungt att bära fram och tillbaks. Men trägen vinner. Och här har vi Gösta Andersson som gräver ledning. Och Kalle Andersson kollar om det går bra. Det gäller att bevaka sina intressen. Och Kalle Andersson fortsätter att gräva i den fina kostymen. Man har fin kostymen på sig för att kanske göra ett bra jobb. Och så kommer Lisa och tittar om ska det vara bra det där egentligen. Men Kalle får väl lite bakläxa. Det var nog inte riktigt gjort det där. Lisa tyckte det ska ändras. Grindstugan, ja, det är sköterskebostaden som kallades så. Och där är doktor Sjöström. Tittar i halsen på, jag tror att det har en Haglund. Jaha. När doktor Sjöström såg det där så sa han till mig, har du någonsin sett en så ful gubbe, sa. Och det är syster, ja, nu minns inte jag vad hon hette. Va, Birgit? Ja, det kanske det var. Jaha, där är väl, det var nog Signe som gick och plockade blommor där, ja. Ja, där har vi Greta Pettersson. Blåser gör det. Och mittemot henne står Anna Enlund. Ja, de är borta de också. Jaha då. Greta står och kisade i solljuset där. Det trivdes hon inte riktigt med. Och där har vi Albin Pettersson. I full jobb. Jajamän då. Han var långt över 80 när han dog, eller där minnas. Jaha, där har vi en närbild på Anna Enlund. Där kommer bussen. Vem som kör vet jag inte, men det kanske var Gustav Stenberg. Och här har vi Östansund. Det är taget detta på Sigge Westrins 70-årsdag. Ja, där har vi fru Westrin. Och Ingrid. I vetefältet. Och där är Gunnar. Där kör en hästräfsa. Vad det nu kallas det där, det vet jag faktiskt inte. Det är färjan. Och om det är Nisse eller Olle vet jag inte. Var det du? Var det Olle? Ja. Det är det gamla färgläget. Så såg det ut på den tiden. Det är ganska mycket förändrat. Men Sjöängstugan ser likadan ut. Alltså det är alltså Olle det, ja. Ja. Och så kör. Fureheim, här minns jag. Ja, där har vi alltså friherrinnan hjärta, gamla Elinor hjärta. En utomordentligt fin och trevlig människa. Och det är väl ett vackert porträtt som ni ser där. Det är utsikten ifrån hennes veranda där med en seglare där nere. Sen har vi Väsby. Ja, de som vi har där, de finns inte längre på Väsby. Det var en rättare där som heter Sune Fredén. Jo, fru Joelsson där.
Hon finns ju ännu i livet. Hon bor någonstans nere i... Ja, jag vet inte var förresten. Ja, där har ni pålastning. Där är en av Johanssönerna. Ture, tror jag han heter. Och det där är också några som arbetar där. Men ja, det är väl fortfarande... Nej, det är Folke Johansson. Och där är Ture. Ja, Folke är ju död. Och där är gamle Per August. En verkligt trevlig figur. Alltid full av humor. Ja. Verkligt bra. Jaha. Där kommer de med hölasset fram till Väsby lagård. Och det ska hissas upp. Där åker hela lasset upp på en gång. Så, och sen så ska nästa lass vara klart. Jaha, det är fortfarande på Väsby. Det är skördetröskan i raps... jo, det var rapsfältet. Där har vi korna nedanför... det var nedanför själva backe. Där. Och där står de uppe i backen. Nu hoppas jag att bland det som gick bort inte var... Just det där, ja. Där är Blomdahl. Han var ju djurskötare. Och han var så förtjust i katter. Han hade massor. Ja, han är död, han också nu. Jag träffade hans dotter på vägen hit. Jaha, Ingegärd, nu tycker du om det, va? Jaha, där har vi fru Blomdahl. Det var den tidens tvättstuga. En gryta, en eld ute på backen. Murtorp. Det är väl Einar Karlsson. Där har vi gamla Karlsson. Han höll på och snickrade trädgårdslådor. Och där är byggnaden där nere och där är den lilla stugan i mur. Och det var fru Karlsson. Och det är Einars fru. Sitter och tjänar ur körsbär, tror jag. Det där var en båt, en prom där nere, som en som kallades då Båtanders bodde på. Ekeberg, det var Nordqvists. Jaha, där kommer fru Nordqvist. Nu får du se på din mamma, Mårten. Och pappa kommer nog med också, vill jag minnas. Jaha då, där har vi honom. Han tyckte om att prata och var alltid trevlig och glad. Ekeby, det är Alexander Killer med deras svarta chefer. Där sitter han och tänder pipan, tror jag. Det är lite dormt. Vi har nog någon mer bild på honom. Jag vill minnas det.
han höll på i trädgården. Ja, det där var... Jag kommer inte ihåg vad flickan... Va? Jaha, det hette hon kanske, ja. Och där har vi Mike Hiller. Alexander är ju borta han. Där står hon vid klematisen. Jaha, där är full fart på trädgårdsmästaren. När Alexander skulle plocka plommon. Och det är gamla Ekeby tror jag det kallades det där. Kärrtorp. Det var en trädgårdsmästare som heter Lundqvist. Och det är hans fru det. Där är han. Han plockar blommor. Ja. Det var den som barna kallade farbror Lunkan, det minns jag. Hagaberg. Ja, det är alldeles bredvid Per Gustavs det. Ja, det är... Ja, fru Ahlqvist var det, ja. Jag tappar bort namn här, men... Steninge. Där har vi Per. Är det någon som känner igen honom? Ja. Och Britta. Ja. Per Larsson är borta. Hur det är med... Ja, så Britta också. Jaha, det visste jag inte. Jaha, vem är det då? Om inte det är Inger. Nu kommer vi till Österås. Det är bekanta folket det också. En tax som var lite nervös. Och där har vi Ingrid Redlund och Per Redlund. Jag vet inte. Per Gustav är med också där. Ja, visst. Jaha då. Härskapet Redlund. Vem är den där flickan då? Ja, det var det jag tyckte. Jaha. Där har vi Husby grustag. Det var inte många som arbetade då för det var halvvägs semester. Men några var där vill jag minnas. Och arbetade, ni får se förresten. Det är ju sorteringsverket som fanns då. Jag vet inte hur det ser ut nu. Och Svartsjölandet på andra sidan. Jo. Där är Valle Andersson och Lindqvist. Ja, visst. Jaha, där är Signe på ryggen där. Sen är det en prom som lastas, vill jag minnas. Jaha, det är den där släpskrapan. Men, ja, det kommer nog mera människor om jag inte missminner mig. Jo, den här. Det var en bror till fru Andersson i prästgården som syns lite vid sidan där. Har jag för mig. Inte sant? Ja. Och det där var verkmästaren och Erik Törn. Och där kommer Sven Larsson med lastbilen. Där backar han och tömmer det lasset där. Och där är Sven och någon utav pojkarna, Conny eller Christer vad han hette.
Husby, det var härskaret Hjelm. Det är väl Karl-Erik. Ja, där har vi Albin Hjelm också. Det är ju andra människor som bor där nu. Där har vi dem, ja. Och det där är Mackeys, fru Mackey och hennes barn som hyrde där då. Och där är tjun där på Husby och han som leder helt bestämt Hägg. Ja. Hägg heter han så. Ja, jag tror det. Där har vi trädgårdsmästaren. Det var Werner Karlsson. Och den som skjuter kärran där hette Morell, så mycket minns jag. Och där har vi fru Karlsson. Jaha. Så det. Oh, det är Jenny Andersson. Hon var fullkomligt omöjlig, men ville ha den där kattungen som hon smeker där. Och då gick hon med på att jag filmade. Kan ni se om inte det kommer någon som ni känner igen också. Han som skickade hälsningar. Ja, hon är ju borta. Mimmi är borta. Men Pelle lever. I högens blir välmåga. Pigg och glad som förut. Ja då. Där känner ni igen honom. Solbacken. Nu får vi se om det är fler som känner igen sig här. Jaha. Där har vi en fru Strömberg. Just det. Och där har vi Holger. Och gamla Bryselma och Håkan. Han var inte så stor då som nu. Och vad hette lillpojken? Per. Jaha. Visst. Han vill inte riktigt med på det. Norrängen. Det är kanske någon som känner igen sig där också. Ja, det är med det. Är det? Ja, där har vi Ester Larsson. Ja, där har vi Sven också. Och där är bestämt Maj. Intressant. Ja, där, ja då, där har vi både Maj. Och det är väl en kyrkvärden det där. Valdemar Andersson, det är Gunnebo alltså, som kommer nu. Och det där fick utgöra vignett till det. Där har vi Valdemar och fru Andersson. Och ja, vem är det som är där borta? Ja, det är barnbarnen detta, ja. Och där är han i farten med bina.
var en vävkurs på Husby skola. Det är Ann-Britt Blomdahl som sitter där. Och där har vi Maj. Hon känner kanske igen sig själv. Och Eva Lindberg, är inte det? Jo, och Maj-Britt Rocklin. Det är, tror jag, var den som skulle lära dem. Vävlärarinnan. Vad hon hette, det minns jag inte. Och vilken, vem är, jo, men är det fru Strömberg? Ja, men det här är en fru Wretlind. Wretholm heter hon. Och den som varpar där, är inte det en fru Nilsson där? Tror jag. Ja då. Ja. Det var så mörkt så jag ser inte vilka det är. Jo, det är fru Hammarlund. Och där har vi fru Nilsson igen. Och det är Ingrid Hammarlund. Det känns igen. Nu vet jag däremot inte vem det är. Ja, där har vi Eva Gustafsson, ja. Gritslene heter hon ju sedan. Hon är ju död. Det är Valdemar Anderssons fru i Gunnebo. Ja, där har vi Ann-Britt Blomdahl. Och det var vävlärarinnan, ja. Jag minns inte vad hon hette. Och det är när de utställer alla vackra saker som de har vävt och gjort i ordning. Och till den där avslutningen kom det ut en konsulent. Och det är hon som står där och pratar. Och säger några vackra ord om det hon har sett. Jaha, sen så dukar det till kaffebord. Och där sitter de. Och njuter. Jaha, där hade du en engelsk konsulent på besök i skolan. Och det var i min klass som han höll till. Vilka de är som sitter i bänkarna, det har jag svårt för att känna igen. Vem som sitter främst där, kan ni se det? Nej. Här kommer vi till Fridhem. Det är Dagmar Johansson. Hon sköter posten. Och där är Erik Karlsson, det var ju synd att inte han var med ikväll. Han är ju sjuk, har jag hört sägas. Han var postkörare. Och där ordnar han brev och annat. Och där är Siri Törn i affären. Och hon hade någon medhjälpare. Den där som inte vill synas där, det var den så kallade Båt-Anders. Vem den där var, det vet jag inte. Och den där flickan, hon var ifrån
Det var rättarens flicka på Väsby. Och där har vi Gustav. Nu kommer vi till Söderby. Det är långa raden det där. Och det var fru trädgårdsmästarens fru Kinblom. Nej, Kinström hette han nog. Ja, Kinström hette han. Och det var deras barn också där. Och där inne i växthuset, där kommer Kinström. Där plockar han av blommor som vi fick med oss för att vi var där och filmade, det minns jag. Där har vi Ivers i Söderby. Det är lite överexponerat det där. Men vi känner väl igen dem i alla fall. Det är Olle Iver och fru Iver. Ja, det är Oskar Iver. Han känns väl igen. Det är sig lik. Jag tror han är likadan än idag. Och det är gamla fru Iver, Oskar Ivers mamma. Hon blev 99 år. Tyvärr så var hon alldeles blind mot slutet. Och det är Pettersson och hans fru där uppe i Höga Lid. De är väl borta båda två nu. Där kommer vi till Björklunda. Men jag tror inte att Lennart är med. Nej, det är pappa som sitter på rasset. Jajamän. Och så kommer vi till Backebo. Och där har vi Maj-Britt Rocklin. Med en utav barna. Vad hon heter det vet jag inte. Och där är Rudolf. Plockar plommon eller päron, vad det nu är. Jag ser inte riktigt det. Men han bor inte kvar längre, har jag hört. Och det är Nisse på traktorn. Och den ville inte gå riktigt för honom. Så att jag knäppte den i stillastående istället. Så småningom fick han väl igång den, antar jag. Jaha, det var inne hos Olle Nordberg vi tog det där. Han hade en utställning på tavlor. Och det var en massa folk, det var även sådana som inte hörde hit till Munse. Jag ser Mike Hiller och det är fru Larsson på Sättra. Och det är fru Nordberg nu. Det gick så hastigt förbi. Det är kyrkoherde Röttorp till höger. Den där var lite blinkig. Solgården. Vad är det? Jo, det är affären där uppe vid Söderby. Så att det lär väl vara Linnea Olmark och några till. Där är Linnea, står på trappan där, ser jag. Men det är, jag undrar om den som står framför det var Märta Nordberg. Lillemor som stod bredvid där, och det gamla Ville Andersson. Michigan
Det är gamla Sandberg. Så han sågar ved på sitt särskilda sätt. Han var gammal då, gubben. Johannesberg. Där har vi Harry och Aina och Lasse och Maj-Britt. Och han hade ju droskrörelse på den tiden, och ena droskan var ju samtidigt ambulans. Och Harry är sig så lik där, så pigg och glad. Och Aina fyller i bensin åt någon. Vem det nu är, det vet inte jag. Och där är Maj-Britt och vad heter hon? Britt-Marie. Ja visst, Britt-Marie Nyström var det. Och gott om kaniner hade hon där. Ja, det är väldigt trevligt då. Jajamän. Vad är det då? Vems ben tror ni det där är? Hej ja. Ni får väl... Ni får. Att det var Ingegärd igen. Och det är Erik Larsson. Då kom vi till Bonavik. Det var Karlssons som bodde där på den tiden. Där har vi både herrn och frun ute och ja, de skyfflar ogräs, det var kolrötter eller någonting där. Där är fru Karlsson. Och det är Sven Lindqvist med traktorn. Han höll på där nere på ängen med någonting. Så det rök bra om honom. Hyttan. Ja. Där är Ellerst. Och han är borta också. Och Ellerst och Lindqvist och Måd. Sven-Erik Lindqvist heter han. Asplunda. Ja, det där var stockholmare. Men där är ju Einar Lindberg. Och det är Britt. Hagalund. Det är alltså, ja, Gustafsson. Den som ramlar ur bilden ibland är, det var Ros. Och den här lilla heter det, kommer jag inte ihåg. Där är inne hos Gustafsson, fru Gustafsson. Och Valfrid heter han. Spela gitarr kunde Ros. Sjunga kunde hon också. På den tiden.
Kanske kan det än idag. Hamalienborg, det är ju nere i berget. Och där bodde de där två. Det var en för detta polis som hette Ågren. Men de finns väl inte kvar. Kommer vi till Lugnet. Och här kommer Gunnar Pettersson med fru bärande på en torglåda. Man ska väl förbereda för plocka ärtor eller något. Och det är de där vackra enbuskarna som växer i närheten utav Lugnet. Väldigt granna saker som inte är så vanliga nu för tiden. Så där uppe är toppen. Och det där, det var Gunnar Pettersson, det gjorde han när han var pojke, sa han. Nu kommer Utholmen. Och det är gamla fru Sundin och och unga fru Sundin, och så är det flickorna där. Ja, vad heter hon? Jag tror det är en av Sundinarna, om det är gamla fru Sundin. Och här är vi med hönsna hos familjen Sundin. De går och sprätter, och ser ni vad fina och vita de är. Och här har vi Åke Limon i farten och häschar hö med hjälp av grannen. Och nu närmar vi oss Prästutholmen. Här kommer snart fru Ingegärd Hammarlund med maken Arne vid huset. Och här har vi dubbelbröllop i Munsö kyrka. Bröllopsgästerna på väg. Brudtärnorna vid kyrkporten. Anna Lindbom, en syster, kommer till kyrkan. Bertil och Gullan. Bröllopsgästerna kommer in. Och här kommer ena brudparet Åke och Rut, och sen Sven och Märta. Här står prästen Udin vid ingången till kyrkan. Och här är vigselakten i mörker in i kyrkan. Här kommer Åke Andersson och Rut. Och sen har vi Märta och Sven Borneland. Och prästen Udin står i mitten. Bröllopsgästerna önskar lycka till. Nu är man och hustru. Och här går vi vidare ut, och den fotografen har glömt något. Åke och Rut Andersson. Nu bär det iväg med bilen från prästgårdens parkering. Inga dåliga dollargrin man kör iväg med. Det är gamlas dag. Det är många som har kommit med buss och bil till kyrkan. Bland annat Anna Enlund, Amalia Lindberg, och fru Andersson, fru Johansson, Udin. Här har vi Almqvist i Granbacken, Eriksson i Husby och fru Stenberg med flera. Ni ser att även Mälarnas omnibuss har landat vid kyrkan. Ja, där har vi Iver. Där har vi Sandberg. Och det var Eliasson från Husby som kommer där. Först var det högmässa. Där ser vi Ingrid Almqvist. Och det var Eliasson, och vem det var mer, det vet jag inte. Fru Lindersson och fru Udin som kommer där. Där har vi fru Stenbom och Ester Magnusson. Det är Frälsningsarmén ifrån Kurön. De medverkade på den här dagen. Ja, det är också ett försök att
ta en scen inne i kyrkan. Där är inne i kyrkan. De satt så att det gick. Ja, sen så blev det kaffe i skolan. Och där är de på väg in. Där är gamle Lindén bland andra som jag känner igen. Där har vi Frälsningsarmén. Ja, där var visst jag själv också. Och där sjunger Frälsningssoldaterna för det gamla vid kaffebordet. Mina Pettersson såg jag där. Bland andra. Och det var ju från Nybyggetorp. Och ja, även sångarna skulle ha lite kaffe förstås. Så där har vi dem. Där har fru Stenbom igen. Och så var det dags för hemfärd. Och där äntrar de bussen nere vid busshållplatsen. Ni ser magasinet där uppe, så ni känner igen det. Och så var det gamlas dag över. Klippan, det var Claes Lundgrens. Claes Lundgren och Vanja, där kommer de två. De är borta, bägge två de. Jaha, pigga och glada alltid. Där kom en utomordentligt vacker liten trädgård hade de. I en stuga ovanför bodde Vanjas gamla pappa, som vi får se i det här sammanhanget också. Jaha, det var i deras trädgård. I den stugan bodde Vanjas. Kallad Bragepelle, för han var skeppare en gång på Brage, en pråm. Och vet ni, han var sängliggande sjuk, men tog på sig så att jag fick ta det där. 14 dagar efter ungefär så dog gamle Bragepelle. Vines, det är Alms, fru Alm och vad heter han? Knut Alm heter han, ja. De bor väl inte kvar där längre, inte. Så där Skoga, det är Anderssons lilla stuga där. Och han höll på och tog upp potatis. Och de bor väl kvar fortfarande där, antar jag. Där har vi de båda två, ja. Sandvik. Det är Nisse Lindberg och Alice. Och de känner vi igen. Jajamän då. Soliga och glada. Men deras barn ska vara med också. Jaha då. Där är en utav dem. Var de, jag har glömt vad de hette. Det där. Ja. Jo, de där. Violet hette en, va? Ja. Vad heter den stora flickan? Jaså. Oh. Nybygget. Där har vi något som heter Lindberg. Jaha, där har vi Eva Lindberg och Amalia Lindberg. Och där är de tre, men vem är det? Jaha, hon var glad och pigg, trevlig. Där är Martin på traktorn, han tar upp potatis. Jaha då, det var inga ledsamheter heller. Sen är det Granbacken.
Ja, det känner ni igen. Det är Ingrid Almqvist. I vardagslag. Så där kan vi se. Nu kommer målan. Här håller han på med något jobb. Klipper en tapet. Så där är jag. Och så ska han ut i potatis. Ja, det är Mirja. Det är känt igen. Du är lika glad som alltid. Så kommer vi till Norrby. Det känns väl igen. Någon som går in där, jag vet inte vem det var. Ja, där är det är Göran och Pia. Och där har vi Elsa Almqvist. Nu ska hon bjuda på kaffe. Men det kaffet såg inte starkt ut. Jag tror. Och där är Mårten och Nils. Ja, Mårten finns inte längre. Och det där är väl Martin. Ja. Håller på och där med potatis i källaren. Och där är Nils och Edith Almqvist och Mia. Och hon är ju, som ni vet kanske, Sofias syster numera. Tjänstgör, eller har tjänstgjort på Karolinska. Här kommer Arvidsson. Som arrenderade då. Och Stare sköter traktorn. Här är Gustav Arvidsson. Han bor ju nere i Sörmland någonstans nu. Det är inte dåligt att ta den där. Jaha. Det är en närbild av en glad Stare. Och det är Arvidssons pojke. Han heter Per, så mycket minns jag. Han ser inte lika glad ut. Och där är, var väl en syster, den där lilla. Där. Och där är fru Arvidsson, ja. Så där. Det ser ju hemtrevligt ut. Det gör sig alltid bra med barn på film.